Välkommen till vardagsprepping. En helt ideell podcast. Utan reklam. För dig som vill. Vad vill vi göra? Stärka vår beredskap. Ja. ja. Och ha roligt samtidigt. Ja, det är klart vi ska ha det. Det var egentligen jag som skulle läsa introduktionen, men så fick jag hjälp av mina två kollegor när det brann av i huvudet. Vad ja. kul. Kom vi ihåg det. Ja, det gjorde vi nog. Ja. Vad <laughs> roligt har vi och ska ha. Åh oh, ja. Får vi börja och säga gott, gott, vad säger man? God fortsättning. God fortsättning. Och välkomna in till 2023. Mm. Preppens år. Ja, preppens år. Det har vi beslutat redan i förra avsnittet. Det är inte, det är inte apans eller rottans eller något sånt där. Kinesiska mytologin har nu även preppen. Och det är vårat år i år. Vad kan vi då vänta oss av detta åter Av vardagsprepping. Har ni ja. några kloka tankar kring det? Nej, det behöver inte vara kloka eh, tankar ens. 52 poddavsnitt minst. Tänker jag. Ja, ja. det blir nog mer Eller, än det. Det blir nog mer än det ja. Ska vi börja med podden? Kan vi Vad göra? vi har för tankar och planer där. Idéer? Som... Mm. Du har massa idéer Emily. Ja. Mm. Det har jag absolut. Det kommer bli lite... Mens kommer det bli det här året. Mm. Uh, ja, Det kommer bli mensprepping såklart. Jag måste ju ändå leva upp till mitt rykte som kvinnan, hör jag på att säga. <laughs> är det ett rykte bara? <laughs> ett rykte, ja det är ett rykte. <laughs> min roll då, ja. min roll. Mm. Ja men det är väl bra. Mm. Det är ju flera som har frågat om det faktiskt. Uh, och vi pratade lite med Annette om det. Men om du har tid att forska lite och tänk, fundera ytterligare så är det nog jättebra tror jag. Mm. Vad har vi med för några tankar? Vi har ju redan, de flesta kanske redan vet om det här, men vardagsprepping vi spelar in långt innan. Så vi har ju redan några avsnitt som ligger och puttrar som ska släppas under i början av året här nu. Men det behöver vi inte avslöja. Men, men det kommer en, en kollegopodd nästa vecka. Eh, också, som också hand, handlar om kriser, hans podd. Och sen ska vi köra vårt överraskningsavsnitt. Eller det var ju inte överraskningsavsnitt, men det var ju ett tänka efter-BOL-avsnitt. Eh, som vi har spelat in. Och det, ja, det var roligt. Men det är svårt, det är svårt att tanka. Mm. Det är jättesvårt. Men det är, mm. Och sen har vi ju en lång, vår idélista. Och vi tittar i vår, vår, vår idélista så är den ju lång. Mm. Och där finns ju drömgäster som vi verkligen vill ha in, som vi har försökt på många sätt, som vi troligtvis aldrig kommer lyckas. Men skam den som jag sig. Ja, får vi, om vi, även om vi ska titta framåt det här året så kan man ju titta tillbaka på nästa år och se hur det avslutades med våran minister för civilt försvar. Så ingenting är omöjligt. Nej, ingenting är omöjligt. Så vi får... Och du kommer väl satsa på? Prinsen och kungen i år igen. Kungen jag, kungarna, tar... kung, har jag faktiskt inte bjudit in men, en, men kronprinsessan och prins har jag försökt ju. Prins Karl Philip, de har, han har ju ett starkt engagemang för kring försvaret i alla fall. Mm. Så skam den som ger sig. Ja. Annars får vi bjuda in någon som låter som honom. <laughs> <laughs> Nej. Mm. Nej. Men, ähm, nej men såna, som sagt, vi, vi kan ju berätta ska vi inte berätta lite hur, hur de här tre tokarna jobbar? Eller vi tre. Alltså, vi har ju, ett, äh, vi har ju en, en samarbetsyta där vi öser ner i ett dokument idéer. Och sen så utmynnar de här ju idéerna oftast i antingen att man behöver bjuda in någon. Eller att vi behöver förbereda oss på något sätt. Eller att vi inte förbereder oss. Det har också hänt det. Ja, och vi brukar ju säga till lyssnarna att, att de ska komma med idéer. Och då är det just i det här dokumentet som man hamnar då, med sin idé. Och sen tar vi det, förmodligen. Ja, vi har tagit mm. de flesta som har kommit ja. in. Mm. De här utmaningarna tycker jag är roliga, så har vi någon sån spännande utmaning. Så de är roliga, och väldigt skoj. Mm. Nu, nu när du säger så, Patrik. Mm. Så, så kan vi bara avslöja, det har inte vi pratat om alls innan. Men av, jo, det har vi visst gjort det i avsnittet med Jonas. Mm. Eh, som gick upp den 29 december, alltså precis innan ju, i, året tog slut. Så hade vi med oss Jonas som pratade om, om kostens vikt för hälsan. Men det här är utmaning Martin, Nu tycker jag inte vi ska påminna våra lyssna om det igen. Jo, den är ristad i sten. Oh, och det är en verklig utmaning. Det är inte bara något vi kommer att sitta och snacka om. Utan som ni hörde i det här programmet så när vi når 2000 subscribers på YouTube så kommer vi göra en fasta. Vi kommer alltså leva utan mat. Och han rekommenderar väl två dagar? Vad sa han? Två dagar? En 48 timmar kommer vi överens om. Till där, att börja med. Till Mm. Hur känns det? Du, du sa innan, för en liten stund sedan, att du var hungrig Martin. Hur känns mm. det? Du, det var inte så länge. Det är... Tänk nu 48 timmar framåt och inte äta någonting. Nej, men det... <laughs> jag tror inte det Alltså jag har ju levt på nödkex en hel dag. Och de, visst, de ger ett visst kalori. Men det, det tror jag inte... Den här svagheten tror jag inte är så farlig. Utan det är just den här hungern som, mm. som är, kommer bli svårast. Mm. Och humör, humöret mm. tänker jag. Att jag tycker lite synd om våra nära och kära som ska behöva stå ut med oss i 48 hungriga timmar. Det blir, jag har ju sagt till mina elever att den kommer jag genomföra på en helg. Och <laughs> <laughs> en helg när inte, inte mina barn är hos mig så jag inte behöver, någon annan behöver stå upp i mitt humör. Mer än ni på söndag morgon om vi fundar förmiddagen där vi kan spela in en podd. Hungriga och ja, grejer. Det kan bli intressant. <laughs> ja men det måste vi nästan göra. Suraste podden i världshistorien. <laughs> det är helt tyst. Folk så, <laughs> bara sitter och, mm, ska vi prata om? Det? Nej jag vill inte prata om någonting. Så där har, så där har, vi, det är, har vi en utmaning. Mm, det har vi. Ja och just nu idag, i, i talande stund så är det faktiskt 1876 subscribers på Youtube. Eh, vi växer med ungefär eh, vad sa, vad sa vi, 80 i, i månaden. Så att det är snart. Ja. Uh -huh. Så att, grattis, där har vi en sak vi ska göra. Ja, det har vi. Mm -hmm. Men det var någon som sa, vem var det jag pratade med då? Nej, som sa att tredje dagen på fastan är oftast den som är jobbigast. Ja, du ska bara vara så så. Så. Det är mm, att... för att nöja dig 48 timmar denna gången. Men om man vill köra tre dagar, kan man få göra det då? Det bestämmer du helt och hållet själv. Som individ menar jag. <laughs> Vi har en fri vilja. Mm. Nej, men jag tycker det blir ett väldigt bra experiment också eftersom vi har ju pratat väldigt ofta om det här med vikten av mat, näring, energi. Men ingen av oss har ju svultit innan, alltså varit utan mat. Och det tror Jag, mm. jag tror det kommer bli väldigt lärorikt. Ja, och där blir väl kanske... Det blir ett poddavsnitt vi får prata om då. Vi får ju kanske någon video på Youtube då. Ja. Kanske. <laughs> vi skriker. Nej. <laughs> Intressant. Ja, mm. då kommer ni ihåg det. Och sen får vi utsätta varandra för någon... Nu under året för någon överraskningsavsnitt. Det tycker jag. Jag har några riktigt elaka på lager. Martin. Mm. Nej men som jag tror kan vara otroligt tänkvärda. Men jag tänker inte skriva ner dem i vårat idédokument. Nej det är klart du ska göra det. De är ju, då blir det ingen <laughs> Nej. Det ska bli ett roligt år. Och sen har vi ju, om vi ska prata om bloggen. Det har, vi stort, det. På, det har vi ett stort projekt på gång där också. Ja, det har vi. Det finns ju, ett, det finns ju någon som har skrivit ett dokument på amerikansk på blogg då som heter 52 weeks to Preparedness. this. Mm. Där de går igenom i 52 stycken avsnitt hur man kan stärka sin beredskap. Och den den- nappar ni på. Mm. Att, mm. För, att göra en egen försvenskad variant hur man blir en på plus på ett år. På ett år ja. Det, är, det blir verkligen roligt. Och tanken här var väl då att man faktiskt ska göra de här sakerna den veckan då också? Om man har möjlighet. Mm. Och ekonomin. Mm. Annars får man, ju bara, får man ju tanken att beta av i den takten man själv kan. Mm, precis. Och där har vi det arbetet det har vi påbörjat för ett antal veckor sedan. Det är Dags att dyka in i det igen nu så att vi inte hamnar på efterkälken. Mm. mm. Det blir kul. Det blir lite blandad kompott på tema där. Så det, det ser jag fram emot att skriva de inläggen. Mm. Så. Och vad väntar du på Youtube, Martin? Har vi något att vänta där av Ja Jag har ju en idé, men vi får se. Ja, men det, det finns massor av idéer. Men jag kommer väl försöka lägga lite tid på. Det gagnar ju inte oss. Jo, det gagnar ju svenska lyssnare också. Men det är många ut. Vad heter det? Många från andra länder som har hört av sig och vill att vi, som tycker om stilen och vill ha mer eh, innehåll på engelska. Och det har ni väl märkt att det har ökat. Men, eh, så det är inte något att vi ska bli ännu större utan det är faktiskt folk som ber om det. Och det har vi ju inte sena att hänga med på. Så det blir en del pratavsnitt. Jag har ju börjat med vår börja preppa-serie på engelska. Mm. Eh, så den kan man ju se fram emot. Men sen tänkte jag, Sen har jag förstått att Emily har lite problem att tända elden, eld i brasan. <laughs> <Du>. <laughs> Tack Martin. <laughs> Nej, men så, jag tror har... vi pratar om det också. För, och gå ihop, för du hade ju också en idé om att um, sova ute en, varje månad. Ja, exakt. Jag vet att det, det blev lite av en trend här mm. under pandemi. Åren, att man började sova ute en natt i månaden. Jag såg i alla fall lite på mina sociala mediekanaler att det var folk som gjorde det. Mm. Och då tänkte jag att jag är oftast sist på bollen på sådana här trender och så, men det är aldrig för sent, tänkte Nej. jag. Att uh, vi mjukstartar där i juni någon gång och sova ute. Um, och sen så fortsätter vi helt enkelt ett år. Mm. Så det blir från halvåret då, det här kommande året. Just det. Och det blir ju bra material ja. för YouTube, tänker jag. Och då tänkte Precis, jag att jag skulle vara då... med första gångerna. Ja, så vi kan leka med eld, som man toppen. inte ska leka med. <laughs> så att du kan lära mig då hur man tänder med tändstålet. Så jag får lära mig det på riktigt, ja. en gång för alla. Ja. Får se om jag får med min tändstålsguden, min son, som är ännu duktigare än mig. Men, ja. Så kanske vi glider in på flinta och stål också. Det är ännu roligare. Mm. Oj, det är liksom 2.0 nivån eller? Ja, och jätteonödigt. Men det är fantastiskt, vad heter det, belönande men när man väl lyckas. Och då verkligen tvingas man ju att tänka det här, byggsmått, ha, ha en plan för elden. För det tänker man aldrig mm. på, det är ju mer, nu är det mer tändvätska och sen så slänger man på en... Så kanske det är för många, menar jag. Som grillar till exempel. Mm. Men jag vill bara säga att riktigt där är jag ju inte. Eller hur, Martin? Tändvätska. Nej, det är det ju inte. Absolut inte. Du, vad sa du? En, en tidning för att få igång en brasa. Japp. <hör> ja. Nej, men det är väl kul. Och jag är inte alls någon friluftsexpert på det. Men jag har ju lärt mig den hårda vägen. Att eldarna mm -hmm. har slocknat hela tiden och det ryker som tusan. <hör> Man kommer hem som mm -hmm. en kallrökt... Sik och luktar. Ja. Men så det tänkte jag skulle tvinga mig in i något avsnitt. Så vi kan köra tillsammans. Ja, och sen för att koppla tillbaka till ett avsnitt där jag var med förra året. Om höns, så det här är ju också året där jag kommer att skaffa höns förhoppningsvis. Det. Om det inte är någon granne som säger nej. Oj, eller kommunen säger nej. Det kommer att bli många videos. Ja, så där kan det nog bli ganska mycket roliga videos med höns och ägg, ägg förhoppningsvis mm. kanske. Vi får se. Emelie Emily, Emily bygger hönsgård. Jaha. Nej, så, så roligt ska vi inte ha Patrik. Ska vi inte ha så roligt? <laughs> Eller så, nej, så synd om hönorna. Man vill inte ha djurplågade eh, höns. Så att, eh, det blir faktiskt en, en annan som bygger hönshuset åt oss. Så att det blir ordentligt gjort. Mm -hmm. så, så får det bli. Mm. Det är liksom, tiden räcker inte riktigt till eh, till allting. Så då får man är en för, prioritera. ibland mm. På videoformatspåret så har vi ju kört några Zoom-häng i slutet på året. Ett för våra patrons och ett för vardagspreppingsvänner Och det kommer ju komma fler sådana. För nu har vi ju investerat i Zoom, i alla fall i ett. Jag tror det var någon kampanj så jag kunde köra det ett halvår. Jag tycker inte om att betala för saker som man inte använder. Så nu måste vi använda det. <laughs> så då har vi ju faktiskt med oss en, en följare som ska baka bröd. Eh, i bör precis i början, om det nu var den 11, så vi det? Nej, den 14, januari. Eh, den 14 januari. Så det kan man ju ha, hålla med, hålla, hoppa in i vardagspreppningsvänner och kika där också. Men vi kommer väl publicera information om det på bloggen med. Så vi har mycket att göra, mycket roligt. Det har vi. Mm. Men vad, vad, vad har våra lyssnare för drömgäster? Eller förslag mm. på gäster? Eller de har någon som de vet skulle vilja vara med? Som har någonting jätteroligt eller jättebra att prata om. Mm. Så tar vi gärna alltid emot tips. Mm. Det gör vi ju. Och vi söker oss i vår närhet också efter folk som kan vara gäster. Så jag har ju en arbetskamrat som vi gärna vill prata AI med. Och jag har ju också försökt få med... Jag har slängt ut frågan till Microsoft för att försöka, prata om cybersäkerhet. För det är de störst på just nu i världen faktiskt. Och Emily, du hade väl slängt ut en tentakel till en psykolog också. Att, där vi skulle prata lite om psykologisk hälsa eller liksom hälsan i den mentala hälsan och så vidare. Så det blir, hög, det blir högt och lågt, dramatiskt och lugnt och allt möjligt, allt emellan. Sen har vi pratat om, vi skulle prata om det här att eh, preppa för döden. Mm. Eller döden, vi kommer också i, i någon form prata om de bitarna. Mm. Och motsatsen har vi också tänkt prata om, eller hur Emily. Barnafödande. Men just det, livet. livet. När, när små barn kommer till, mm. ja. Precis. Och prata med någon barnmorska om det här med att föda i kris. Mm. Uh, och sådär. Nu är det ju nästan att föda i kris om man bor typ i Norrlands inland och har, jag vet inte hur många mil, till närmsta förlossningsklinik. Så att, då, det finns ju de faktiskt i Sverige som redan nu föder i kris. Mm. Uh, så det, det blir säkert jätteintressant. Och, prata om det. Verkligen. Så ni som lyssnar, ni har ett händelserikt år att, att vänta. Mm. Vi ska producera i alla olika format, allt vi bara orkar och hinner med. Precis. Och är tacksam för att du lyssnar, läser och tittar. Ja, det är vi. Utan er Verkligen. vore vi ingenting. Och då vore... Nej, och er återkoppling tycker jag är mycket av det som gör mödan Värt mm. att, eh, det att ni uppskattar det vi gör och hör av er och, och, lä och läser era inlägg och så. Så det tackar vi jättemycket för. Mm. Ja, verkligen. Du fick väl, jag skickade väl till dig, Emily eh, återkoppling på höns hönseriet där. Från en, ja. en lyssnare. roligt att läsa. Ja. Jag, jag måste fundera på om det finns något bättre sätt som vi kan hantera kommunikationen med våra lyssnare också. För just nu har vi ju tre olika mejladresser. Eh, om man kan göra någonting gemensamt. Så alla kan vara på pucken och svara och titta. För nu är det ju bara jag. Eh, och då blir det lite eh, eftersläpning ibland. <laughs> Så det får vi se om vi kan sköta, sköta den logistiken på något bättre sätt också. För då börjar det bli lite stort. Mm. Vilket är jättekul. Mm. Så det är ju lyxproblem egentligen. Jo, ja, absolut. Men vi vill ju inte att kvaliteten ska bli sämre bara för att vi råkar bli fler. Nej, klart Ja, räcker det här tror ni? Det tror jag nog. Har, har, ett... har vi peppat det... våra lyssnare? Har ni en försmak av vad som väntar? Mm. Är det något vi har glömt? Vi har pratat om bloggen, vi har pratat om YouTube och vi har börjat pratat om podden. Precis. Det är väl våra huvudmedier. Så det var väl det. Men äh, återigen, god fortsättning. Tack för att ni lyssnade. God fortsättning. Och tack för att ni lyssnar. Så hörs vi nästa vecka. Sköt om er. Preppa lugnt. Sköt inte vattnet. Vill? Nej. <laughs> Hej då.